Hallå och välkomna till ett nytt avsnitt. John Collin heter jag och idag tänkte jag prata om skillnaden mellan Samsung Galaxy S8 och Samsung Galaxy S9 då, som kommer ut väldigt, väldigt snart. Så om ni har tänkt att köpa en S9 och kanske funderar på om det kanske är mer prisvärt att köpa en S8 eller om ni har en S8 och funderar på om det är värt att uppgradera till en S9, så är det här videon för dig. Sprid det gärna den här videon till era vänner som kanske funderar på att köpa en ny mobil. Så får de reda på lite vad som skiljer modellerna åt. Men vi börjar då att det som är rödmarkerat texten, det är det som skiljer dem åt då, att det är den bättre spexen. Så ju fler rött på sidan, desto bättre. Så vi börjar då med IP68-certifiering. Det är båda två. Det innebär alltså att de kan båda vara nedsänkta i 1,5 meters vattendjup, 30 minuter och klara det. Så likadan vattentålighet på dem. Båda har kvar då 3,5 mm jack, alltså för hörlurar när man stoppar in det. Så väldigt positivt, man behöver inte ha någon liksom adapter eller vara beroende av Bluetooth headset för att kunna lyssna på musik. Det funkar då att plugga in sina vanliga gamla hörlurar helt enkelt. Trådlös laddning av båda två. De har ju båda glas på baksidan, så det funkar då med trådlös laddning. De har båda USB-C-kontakt för att ladda upp för över data. Det som skiljer här också, det är inte rödmarkerat men ni missar det, men stereo också. Samsung Galaxy S9 har stereo, så det kommer både ljud underifrån och då här uppe där man vid örat när man pratar vid telefonen. Så det är liksom, om man lyssnar på musik så är ljudet bättre. Samsung Galaxy S9, då när man inte har hörlurar helt enkelt, när det kommer ljud ut från högtalarna direkt, än då vad Samsung Galaxy S8 har. S8 har ju då Iris Scanner, det har också S9, men den kombinerar Iris Scanner och ansiktsigenkänning då för att få en bättre och mer säkrare lås upp funktion. Att den funkar i flera ljusmiljöer helt enkelt. Så det är den förbättrade till S9. Så väldigt lika, snarare lika på den här fronten, men då främst stereoljud samt då Iris och ansiktsigenkänning kombinerat som skiljer mot på denna front. Vi byter sida. Så ser vi då här att vi ska prata lite om skärmen, om det skiljer något mellan modellerna. Men vi ser här båda är 5,8 tums storlek på skärmen från framsidan. Upplösningen är samma, det ligger på 1440x960 och även på pixeldensiteten. 570 pixels per inch har de båda två. Så skärmen är ja, densamma liksom, och ni kommer inte liksom se eller känna av någon större skillnad där. Vi pratar lite spex på dem, alltså hårdvaru. Vi kan börja med också att båda har samma operativsystem. Nyaste Android-versionen 8.0, Android Oreo. Så samma OS där. Det som skiljer åt det är då processorn. S8 har en äldre processor. S9 har en nyare, snabbare helt enkelt. Så snabbare processor. Dock har båda två lika mycket arbetsminne. 4 GB RAM har båda två. S9, jag vet inte om det kommer finnas tillgängligt här i Sverige, men enligt specifikationen så kommer det kunna liksom komma i tre olika minneslagringsstorlekar på hårddisken där, eller SSD:n. Så S8 kommer i endast 64 GB, men S9 verkar då komma i 64, 128 och 256 GB lagringsutrymme. Så ja, förhoppningsvis kommer alla de tre valmöjligheterna till Sverige. Det är alltid bra. Sen har de även stöd då för minneskort båda två. Jag tror att S8 kan man komma upp i 200 GB minneskort och S9 är det upp till 400 GB. Batteriet på dem båda ligger på detsamma. Så 3000 mAh batteri. Och bör, ja, vi får se, de kanske, de håller nog. Jag skulle gissa på att det är snarlik batteritid på dem båda två där. Så det som skiljer de här åt på lyshårdvaran, det är just den här processorn, att den snabbare processor på den nyare Galaxy S9. Så då kommer vi till kanske den största skillnaden mellan de båda två mobilerna. Det som kanske främst gör att det är värt då att uppgradera till S9. Men om ni är en frekvent kameraanvändare och vill ha den bästa kameran som finns just ute nu, bland Android-sidan, ja, bland de bästa i alla fall, så ser vi då att S8 har en 12 megapixel-kamera. Det är också Galaxy S9. Men det är det här att bländartalet, alltså den kan ställa in bländartalet, vilket betyder att den kan liksom själv känna av hur mycket ljus den släpper in och ändra linsen efter det. Vilket då gör att man får mycket mer detalj och bättre bilder helt enkelt i mörker. Och sen switchar den då tillbaka till det liksom normala läget när det då blir ljust ute. Så
Räkna med mycket bättre bilder då på S9, speciellt i mörker, det är där den största skillnaden är. S9 kan också då spela, ha mycket bättre slow motion. Nu har den här super slow motion-läget i S9, då 720p i 960 frames per second. Vilket gör att då man kan spela in då 0,2 sekunder i verkligheten blir ett 6 sekunders långt klipp. Så den har liksom ett speciellt läge då kameran som känner av när det blir en speciell rörelse, så kickar den här 0,2 sekunders inspelningen igång. Till exempel om man tänder ett, någon hund hoppar upp eller så här, det blir någon snabb rörelse i den rutan man har markerat man vill, så spelar den då in. Så den kan också då spela in vanlig slow motion då lite i 1080p, högre upplösning men då lägre fps-tal, alltså 260 fps. Vilket då är samma som iPhone 10 bland annat kan klara av. Medan då Galaxy S8 kan spela in i 720p, 240 fps. Så bättre slow motion. Sen ser vi också videonspelning där. 4K 60 fps klarar S9 av. S8 klarar nästan 4K i 30 fps. Även då man får Animojis liknande funktion på Galaxy S9. Alltså man kan ta med frontkameran i kort på sig själv. Och så blir det som en slags, vad ska man säga, animerad figur av sig själv. Alltså den känner av din ansikte och gör en figur efter det. Som tydligen inte ska funka lika bra som Apples Animoji med den här face tracking. Den är inte helt 100 där än verkar det som. Men det är i alla fall då en funktionalitet som skiljer S8 och S9 åt. Så det var alla skillnader där mellan dem. Det är inte så jättemycket som skiljer modellerna åt. Så liksom det skiljer ganska mycket. S9 kommer att kosta 8890, medan Galaxy S8 ser säkert ut att nu köpas för 5000. Så det är alltså, ja, det skiljer väldigt mycket mellan dem. Så om kameran är en jättestor grej för er och ni vill ha liksom den bästa kameran som finns ute just nu för Samsung, så ja, då är S9 ett val. Men om ni liksom nöjer er med en fortfarande mycket, mycket bra kamera, men kanske inte då att den klarar av att spela in i 4K 60 fps och har väldigt bra slow motion och tar väldigt bra mörkerbilder, så räcker det då med att, ja, S8. Så tänk på det, det skiljer mycket pris, det skiljer inte så jättemycket då vad man rent får ut av det hela. Så en uppgradering mellan S8 och S9, den kommer inte vara så stor kanske som tidigare har varit. Men jag hoppas ni har haft nytta av den här videon och ni får gärna prenumerera om ni är nya, så hörs vi imorgon. Eller nästa video, vi får se när den blir. Men tack i alla fall för att ni kollade. Hej då!